Hej och välkomna till en ny dag här i Vietnam. Idag är det måndag och vi är inne på vår andra vecka här. Och idag ska vi göra en utflykt. Vi ska åka världens längsta linbana som finns här i Vietnam. Den ska vara... Hur högt upp i luften var den? 5 meter. Nej, den var typ 2 meter. Jag skojar. Jag vet inte, den är väldigt högt upp i luften så det ska vara jättefin utsikt. Och sen så kommer man i land på en jättefin ö där man kan snorkla och sådär. Ja, det har vi inte sett än. Men... Nej, men det står så. Ja, okay. Man vet ju aldrig med utflykter här. Det är ju lite turistfällor här och var. Men det är vad planen är idag i alla fall. Det kommer bli grymt. Så får vi se hur det blir. Det kommer bli grymt kul. Jag älskar att åka linbana. Så nu ska vi åka dit och ta ungefär 20 minuter i taxi för att komma dit. Så nu drar vi! Nu så sitter vi i taxi på Colin, ska vi på utflykt? Ja! Tycker du om det här placet då, Wilmer? Ska du prova de här grejerna? Här kommer det vara jättekul!
Idag är det den 20 februari. Och Colin fyller 3 år. Så nu ska vi bege oss mot deras rum och sjunga för honom. Ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Hittills har det blivit för Colin. Han lever. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Vem fyller då? Vill du dra bort den då? Vi ska se vad det är här under. Dra bort den? Nej, det är under t-shirten. Hon ska ta den där. Vad var det för något? Vad är det? Det är bra! Ska du visa att du kan sittdyka då? Klara, färdiga, kör! Jolin tränar på att dyka. Ja. Det är ju svårt va? Ja, men jag är skitnära. Ja, det är nära. Jolin, nu ska du och jag dyka ihop. Okej. Nu gör vi så här. Och nu ska vi bara falla i. Fotboll på stranden. I solen. The cock by night. Nu har vi kommit in till staden här, Songdong. Och vi ska gå på nattmarknad. Det är jag, Jenny, Jocke och Claes. Barnen är med mor och morfar på hotellet. Så nu ska vi se vad den här staden har att erbjuda här på natten. Det är folk överallt, moppar överallt, bilar, det är kaos, men vi får se. Det här blir nog bra. Det är alltså moppar som kör in på den här gågatan hela tiden. Det känns helt hysteriskt. Jobba på liksom. Men det är inte jävla varmt. Ja. Normal, normal, вот.
Quán trả trong vòng 5 năm. Mày bán hẳn hả? Nó còn snap. Quán trả trong vòng 5 năm. Yến kìa, không về nói ổng ơi. Ổng nói chắc bé quên được luôn. Tao bữa tao vô mua rồi. Vô mua bả chỗ đang làm Yến luôn nè. Mà cái chân của bả mày biết làm sao không? Bả để lên bả căng một phía. Mà bả dở lên thì cái chân nó chạy nửa phía. Rồi các bạn gõ mà bán Yến mà cái căn nó hư rồi. Mà bán căn ở trong hộp á là được 14 lát là 100 gram mà bán căn cho mình có 5 lát à. Mà phí á. Đã có bán cái căn bán hư là mua. Không hư mua lại. Ông nói á mày làm nhanh tiền mà mày xài cái gì không? Mình đâu biết là mày xài đâu hả? Alltså på riktigt så lämnar folk borden så här efter sig, efter att man har ätit. Så jävla grisigt. Usch. Vidrigt. Tack för att ni tittade på den här videon. Kom gärna upp och kommentera. Prenumerera så blir vi jätteglada. Vi har snart 1000 prenumeranter. Ja. Så subscribe på vår kanal. Subscribe. Klicka. Och kommentera. Sikt. Samba. No. Samba. Hejdå. Du, tam. Tam, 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 tam